Ett år anmäldes cirka 24 000 bilstölder i Sverige. Det var en minskning med 15 jämfört med året innan. Hur många bilstölder anmäldes året innan? Okay. Det bästa att vi kan göra med den här är att med förändringsfaktor. Det är lika med nya värde vidare med det gamla värde. Vi ska leta efter gamla värde. så Om vi multiplicerar båda led med gammalt värde, gammalt värde, så har vi förändringsfaktor multiplicerad med gammalt värde lika med nytt värde. Så, så förändringsfaktor, det var minskning så från 100 till 85. Då. 85, 0,85 Multiplicera med gammalt värde, det vet vi inte. Men nytt, nytt värde är 24 24.000. Om vi multiplicerar och dividerar, båda led med 0,85. 0,85. Så har vi x är lika med. Då har vi här då. Härifrån för gången. 24 000 dividerar med 0,85. Då är det 28 235. 235. Eller cirka 28 250. Jag vet inte stycken då. Jag vet inte vad här din bok har skrivit. Men det här är de cirka den här. De